Ja, då står vi här på fotbollsskalan med Kenneth Andersson. Välkommen hit, Kenneth. Ja, tack så mycket. Ja. Då får vi börja med att hylla härlandslaget som har tagit oss till VM. Ja, men det tycker jag. Det tycker jag. Det har de gjort riktigt bra. Mm. Var du själv på plats eller? Nej, det var jag inte. Jag var framför TV:n. Ja. Mestadels i alla fall. Ja, lite bakom och lite över och lite under också. Ja, ja. Och om vi nu ser till matchen då. Sverige gjorde en bra insats första matchen, tog 1-0. Och sen bortaplanen där. Mm. Vad säger vi om den matchen, den sista matchen där? Ja, den sista matchen var väl en av de längsta vi har upplevt. Det var inte 90 minuter på den matchen, utan det var väl bortåt 125-130 minuter kändes det som. Det var en riktigt, riktigt lång match där killarna fick kämpa oss lite ordentligt. Ja. Om du skulle sammanfatta de här två matcherna, vad är det som gör att Sverige går vinnande ur? Ja, det är laget. Det är ingen tvekan om att man verkligen står upp för varandra och man ger det där lilla extra för varandra i varenda situation. Det är bara därför att i stort sett så får vi nog erkänna att Italien var kanske lite bättre fotbollsmässigt. Men till slut är det inte det som ger resultat, utan det är laget. Ja. Och som jag hörde här innan, du givetvis har haft en karriär i Italien ju. Hur tror du snacket går där nu efter det här? Ja, det är väldigt olika, men mina kompisar där nere i alla fall, de hyllar Sverige och creddar dem väldigt mycket för deras insats, och det är kul. Mm. Du, till sista nu, ska vi ha en liten tävling här nu idag. Vi ska se vem som har mest bollkänsla här, och jag tror du kan ha lite fördel. Vi ska se vem som kan nicka mest med lite mindre boll. Är du med? Kom igen, kör vi då. Ett försök. Ja, ett försök. Tack så mycket! Tack!